Jörgen Olsson, välkommen hit. Du är vd på gruvbolaget Viscaria. Det har ju varit några tuffa år för omvärlden i stort. Hur går det för er och hur skulle du summera största utmaningarna och möjligheterna? Nej, men, vi är ju i uppbyggnadsfas. Vi har hållit på i 5,5 år och vi har rest 3 miljarder kronor, precis på väg att ta in 700 miljoner kronor till här. Och vi investerar för ungefär 2,2. Vi har byggt ungefär en tredjedel utav vår gruvsajt, 2/3 kvar. Så det är en stor konstruktionssajt. Och under de här 5,5 åren, de har innehållit sina ups and downs och utmaningar som det blir så här stort konstruktionsprojekt. Men vi är ju i full fart att bygga upp vår sajt och ska kunna börja bryta mot slutet av nästa år och börja sälja vårt första kopparkoncentrat på slutet av 2027. Mm. Hur har det sett ut investerarintresset då när ni tar in pengar? Nej, men vi är väldigt glada och stolta över att vi i stort sett bara har svenska investerare. När jag började det här projektet så fick jag ju många löften utav många att det går inte att hitta pengar i Sverige till ett svenskt eller till ett gruvprojekt. Men vi har faktiskt lyckats det. 80% är privata investerare och family offices. Och 20% är nu svenska institutioner. Fjärde, tredje AP-fonden, Unionen, Skandia, SEB-stiftelsen, Handelsbanken Fonder, Unionen etc. Så jag tycker det är fantastiskt roligt. Så detta är ett svenskt basindustriprojekt som dessutom är svensk finansierat. Mm. Och då har vi ju stora möjligheter som man hör. Men vad finns det för utmaningar då som ni förbereder er för? Nej, men alltså, att öppna en gruva är väldigt utmanande. Det är ett stort och komplext projekt. Det är väldigt mycket mindre än både Northvolt och Stegra. Men totalinvesteringen för oss ligger på ungefär 9 miljarder. Så det är ändå en respektfull summa. Så det är samma utmaningar som i vilket stort industriprojekt som helst. Fördelen för oss emellertid är att vi har ingen ny teknologi. Att bryta gruva har man gjort i flera hundra år. Och det är klart att maskiner är modernare, men det är samma gamla maskiner. Samma processteknologi. Så det känns rätt så tryggt det att vi ska inte införa något nytt teknologisteg, utan vi ska faktiskt bryta så som man brukar bryta och förädla kopparn så som man brukar förädla. Mm. Men apropå Northvolt och Stegra, vad finns det för lärdomar att dra av de exemplen? Ja, jag har inte tillräckligt med insikt för att riktigt kommentera på det. Vad vi har gjort, det är ju att vinnlägga oss att hela tiden ha sunda förnuftet som en vägledande princip. Det vi inte förstår, det ska man inte göra. Är det någonting man inte förstår ska man fråga om det. Se till att vi försöker ha second och third party opinions på allting vi gör. En stor del är ju mina pengar. Man tenderar att bry sig väldigt mycket då. Och en stor del är ju faktiskt family och friends pengar också, så att de bryr man sig ännu mer kanske. Så, men det är hela tiden vara nykter, vara närvarande genom hela den här konstruktionsfasen. Mm. Det har ju funnits en förväntan om ett kopparprisrally med den stora efterfrågan som finns och förväntas driva priserna. Hur ser det ut där? Varför dröjer det och hur påverkar det er verksamhet? Ja, men egentligen så är vi mitt inne i ett kopparprisrally faktiskt. För när vi startade detta projektet då hade vi kopparpris om $7,500 per ton som mål kopparpris. Och sakta men säkert så flyttade det upp sig till 8,000 och sen blev det 9,000 och sen så när vi släppte vår genomförbarhetsstudie och lönsamhetsstudie förra året hade vi $9,500 som mål kopparpris. Och idag så står kopparpriset i mellan 10,7 och 10,8, $10,800 per ton. Och vi ser ju inte någon tillbakagång faktiskt, utan tillgångssidan har ju faktiskt drastiskt minskat den sista 20-årsperioden. Alltså vi har haft en långgående minskad tillförsel av primary kopparproduktion från gruvbolag eller från gruvor i världen. Men de sista 20 åren har den här tillskottet i gruvproduktion drastiskt minskat. Vi driver då 707 gruvor i världen och vi har en stagnerande kopparproduktion. Finns det fortsatt uppsida då?
Absolut. Där kopparrallyt då som du börjar med frågan. Alltså det är många som har sagt eller förknippar kopparrally med elektrifieringen. Men jag tror det är otroligt viktigt att säga, och nu överdriver jag lite, men alltså koppar har ingenting med elektrifiering att göra. Alltså endast en mindre procentandel av världens efterfrågan kommer utav ren elektrifiering. Koppar kommer utav att jorden fortsätter att gå runt. Kopparn kommer att vi växer på jorden. Kopparn kommer av tillväxt av medelklass. Det finns inte mycket koppar i något. Men det finns precis lite koppar i nästan allt. Så allting du har på dig idag innehåller indirekt koppar. Och du tittar rakt in i direkt koppar i din datorskärm. Allting du har rört vid idag är indirekt koppar. Allting du har gått på idag är indirekt koppar. För vad jag pratar om är att allting du har rört vid, dina kläder, så du bor i lägenhet eller hus, bussar du åker i eller bilar du kör i, är gjort av en modern infrastruktur / maskiner. Och det finns inte en maskin som inte innehåller koppar. Det finns en 100-årig 100% korrelation mellan tillväxt av medelklass och efterfrågan på koppar. Och det är det som driver kopparpriset. Vi blir fler på jorden och vi har mindre kopparutbud. Sen toppas naturligtvis kopparefterfrågan upp med elektrifieringen. Men det är inte elektrifieringen som driver kopparefterfrågan. Utan det är faktiskt tillväxt av medelklass. Tillväxt av medelklass i all sin enkelhet är hydda till hus, grusväg till asfalt. Ingen vård, skola och omsorg med alla de byggnader som det tillhör till allt det där. Och att bygga allt det kräver koppar. Då har vi haft en dålig konjunktur de sista åren. Och ändå har vi ett högre kopparpris idag. Vad kopparbranschen pratar om, det är ju att när konjunkturen sätter fart i världen. När Kina börjar få bättre fart i sin ekonomi, när Indiens medelklass kommer att växa, när Indonesiens medelklass kommer att växa, när vi får fart på uppbyggnad av Syrien, Gaza, Ukraina med mera, då räcker koppartillgången överhuvudtaget inte till. Så det är många som tror på ett rejält kopparrally framåt. Även om jag tycker faktiskt att vi redan haft ett kopparrally. Men skulle du säga att det är främst då elektrifieringen och förväntan om den som driver priserna nu då snarare än konjunktur? Och att det blir ja, det är lite så, men också det här att man måste komma ihåg att primary production från gruvor stagnerar och går ner. Man har haft svårt för att upprätthålla produktionsnivåerna och det toppas ju dessutom upp av att ett par stora koppargruvor har haft produktionsproblem de sista åren. Hur viktigt framförallt är det att få igång kopparproduktionen i Europa? Nej, men det är väldigt viktigt. Vi importerar nästan 50% av all koppar vi konsumerar. Så vi är ju per definition en vrålimportör. USA, Europa och Kina är världens största importörer av koppar. Kina som by far den absolut största. Men vi behöver ju öka vår egen produktion för att säkerställa vårt eget oberoende. Det tråkiga med Europa är att trots att vi har skrivit på Critical Raw Materials Act så går vi åt fel håll. Så att öppnar vi inte fler kopparfyndigheter, som till exempel Viscaria, så förespår vi att inom en 10-årsperiod öka vår import ytterligare. Nu så kommer vi ju komma igång. Vi har ju fått allvarligt tillstånd och vi håller på att konstruera vår sajt och kan skeppa ut vårt första kopparkoncentrat i slutet på 2027. Och då kan vi tillgodose kanske 4-5% av Europas kopparkonsumtion. Så att vi blir ett bra tillskott och vår sajt växer. Men så det är viktigt för vårt oberoende. Varför då, om jag får fråga? Vad är problemet med att importera mer om man gör det från allierade länder då? Vi tar koppar från världsdelar som behöver koppar bättre än oss. Vi tycker det är jättebekvämt att låta en annan bryta. 2, vi låter inte dem behålla kopparn. De största kopparexportörer är Sydamerika och Afrika. Och inte minst Afrika skulle verkligen mycket behöva sin koppar själv för att kunna få sin medelklass att växa. Vad vill ni se från svenskt och europeiskt håll i form av regler och policies framöver?
det diskuteras ju mycket att man ska få effektivare tillståndsprocesser och det kan man säkert önska. Jag tycker i och för sig att vi i Sverige har vi hyfsat bra tillståndsprocesser ändå. Det finns absolut alltid saker man kan önska, men vi lämnade in vår tillståndsansökan den sista mars 2022 och fick vårt tillstånd den 6 maj 2024. Alltså en dryg 2-årsperiod. Och det får man nog ändå beteckna som en ganska effektiv och snabb tillståndsperiod. Men visst, alltså detaljer kan alltid förbättras, men det ska ju vara hyfsat svårt att få tillstånd att bryta en gruva. Man söker faktiskt tillstånd att bryta i marken under en 25-årsperiod. Och det är en förbjuden verksamhet. Vem som helst får inte lov att spränga och så vidare. Och när du bryter sten i marken så frigör man ju en massa bundna metaller. Och vi har ju till exempel uran naturligt i marken uppe i norra Sverige. Och det måste man kunna ta hand om. Men det kan ju läcka både zink och koppar och sulfater och så vidare. Det är en miljöfarlig verksamhet. Mm. Det ska vara utmanande och svårt att få ett gruvtillstånd. Alltså, därför att det är en väldigt ansvarsfull verksamhet. Mm. Men går det tillräckligt fort då, i och med all kritik som har lyfts mot det och att vi behöver det för att stärka vår konkurrenskraft? Ja, jag tycker att den 2-årsperiod som vi hade tycker jag man får beteckna som en helt acceptabel period. Därför att det är inte bara så att man skickar in ett tillstånd, utan det är en mängd stakeholder-dialoger man ska ha med myndigheter. Vi har olika myndigheter som är inblandade och så ska det vara. Mm. Återigen, det är en miljöfarlig verksamhet som man ansöker om. Jag ser ingenting så radikalt som bör förändras vad det är tillståndsperioder, så länge man kan ha en tillståndsprocess som vi hade åtminstone. Mm. Och jag tror inte att vi var så unika. Vi la ju ner väldigt mycket pengar på vår tillståndsprocess. Och det får man vara beredd att göra. Det kostar pengar att få tillstånd också. Det är en enorm massa undersökningar och verifikationer. Och vi jobbade ju med tillståndsansökan i 2 år innan vi sen skickade in den. Och sen tog det 2 år innan vi fick tillståndet. Jag tänkte, vi pratade lite om Northvolt och Stegra. Har ni märkt några effekter av det i form av att det finns en viss mer försiktighet kanske bland investerare? Absolut, så är det. Jag var ute i Dagens Industri och pratade om detta i somras, därför att vi har kört detta projektet nu sedan maj 2020 och vi har samlats ungefär en gång per år strax innan sommaruppehållet. Och så har vi gjort en kapitalrunda. Och det har vi gjort varje år och marknaden mer eller mindre förväntar sig att vi skulle göra likadant i våras här också, göra en kapitalrunda. Men då hände ju det här med Northvolt och riskaversionen steg ju markant för alla typer av projekt. Om man pratar med storbankerna, till och med techprojekt hade ju generellt sett svårt att ta in pengar i våras på grund av bland annat Northvolt. Men det är inte bara Northvolt, det blev ju en story kring de stora projekten i norr. Mm. Vissa grupperingar positionerar sig mot att vara generella motståndare till de stora projekten i norr, som man rubricerar den gröna omställningen, och den gröna omställningen bluff och så vidare. Och då i vissa diskussioner så valde man paketera ihop alltihopa. Det kvittar att vi då sa att vi tillhör inget stort projekt i norr. Alltså det här är en gammal traditionell basindustriverksamhet. Det är det som byggt Sveriges välstånd, att bryta malm. Vi har ingen ny processteknologi. Jag har inte tillräckligt insatt med utmaningar inom vare sig Northvolt eller Stegra för att kunna referera, men jag kan referera till vårt eget projekt. Men det gick inte riktigt att särskilja sig där i de diskussionerna, och vi var ju inte ensamma som sagt var. Alla storbanker, alla institutioner i Stockholm, det blev ju en riskaversion generellt sett för alla projekt. Så därför gjorde vi så i våras att vi tog in ett aktieägarlån, och så ägnade vi sommaren istället åt att bjuda upp en mängd med investerare och banker och tekniska konsulter att titta på vårt projekt. Och vi satte upp datarum så vi kunde delge investerare och banker så att de kunde se att det var ett ordningsamt, välplanerat, välfungerande projekt, kompetent organisation etc. Och så har vi då rest pengar nu här i höst istället igen. För riskaptiten har kommit tillbaka, tycker jag. Skulle du säga, märker man någon skillnad i utländska och svenska investerare där i riskvillig man är till? Ja, alltså jag kan ju inte heller referera exakt det där, för vi har ju nästan ingen utländsk investerare hos oss. Men generellt sett är det så, kanadensiska och australiensiska institutioner är ju väldigt mycket med
intresserade generellt sett och har mycket bättre kompetens. Och de har varit och knackat på vår dörr också, men nu närde vi den här tanken att vi skulle skapa ett svenskt basindustriprojekt. Och det handlar inte om att specifikt tacka nej till pengar, men många gruvrelaterade finansiella institutioner, många av dem är inte riktigt plain vanilla-investerare. De investerar mot att de får en del av royaltyn eller streamen, vilket begrepp man vill använda, samma sak. Man vill sätta sig i en liten bättre sits jämfört med vanliga investerare. Och det passade inte vår investerarkrets och våra svenska institutioner, utan här, det vi har bjudit in på det är att om man vill vara en plain vanilla investor, samma nivå som alla andra. Så därför har det blivit så att inte vi har någon utländsk investerare, men jag upplever nog att riskvilligheten är lite större hos utländska investerare. Vad beror det på, tror du, dels, eller nu har du varit inne på det delvis, och ser du det som ett problem? Nej, jag kan inte påstå att jag ser det som ett problem. Jag tycker emellertid att riskaversionen som inträffades i våras, jag tycker den är lite olycklig och framförallt tycker jag den är orättvis. Det riktades ju en enorm kritik mot första till fjärde AP-fonden och AMF för förlorade pengar i Northvolt. Men det är ju ingen som har pratat om första till fjärde AP-fondens AMFs fantastiska förvaltningsresultat bara de sista 15 åren. Det är helt otroligt. Vi är så bortskämda i Sverige med att ha ett pensionsförvaltningssystem som är så befriat från all form av korruption, befriat från all form av överuttag av löner och bonusar. Absolut att vi förvaltar bra betalt och så vidare, men vi är så bortskämda. De fungerar så fantastiskt bra. Och så för en liten förlustfläck. Alltså 5,8 miljarder var det totala beloppet som första till fjärde plus AMF förlorade i förhållande till deras förvaltningsresultat. Det är både en skam och hyckleri att det blev sån kritik mot de förvaltarorganisationerna. De är fantastiskt duktiga, alla de 5. Jag tycker det är olyckligt. Ensidig debatt. Man måste förlora pengar för att tjäna pengar. Alltså, det går inte att tjäna pengar på precis allt man gör. Men skulle du hålla med om att det ändå finns en positiv aspekt av att ha ett större svenskt ägande i gruvor överlag? Alltså, gruvnäringen är en av våra 4 svenska gamla basnäringar. Det var faktiskt det som byggde Sverige en gång i tiden och inte minst framförallt tillsammans med jordbruket. Vi bedriver för lite gruvdrift idag. Vi importerar för mycket i Sverige. Det var sedan många decennier så blir det bekvämt att köpa råvaror någonstans bort till stan. Alltså inte i not in our backyard som man brukar säga. Det var bekvämare, vi vill inte ha det här, vi behöver inte det. Vi bedriver 13 gruvor idag i Sverige. De 13 gruvorna upptar mindre än 0,1% av Sveriges landareal. Vi är världsledande inom gruvdriftteknologi. Vi har Sandvik Epiroc som har ungefär 50% av världsmarknaden inom deras segment. På underjordsgruva har Sandvik Epiroc 80% av världsmarknaden. Vi har Volvo Construction Equipment. Vi har i Finland Metso. Vi har i Danmark FR-Schmidt. Vi har stora delar av svenska ABBs gruvverksamhet här i Norden. Vi är i Norden världsledande på gruvteknik. Lägger du det ihop med att vi har världens hårdaste miljölagstiftning och så bryter vi inte ens det vi behöver. Det är också en skam och hyckleri tycker jag. Är det någonstans man ska bryta så är det här. Och varför gör man inte det då? Nej, men det är mycket det här not in my backyard. Det är ju jättebekvämt att säga nej till alltihopa och inte lyssna på fackkunskap. Som i vårt fall, vi förbättrar ju faktiskt miljön där vi bryter i. För att den gamla gruvan läcker olika metaller som Länsstyrelsen då, som är tillståndsmyndighet vet om och man kan påvisa det. Och vi renar ju det. Vi gör ju faktiskt miljöförbättrande åtgärd. Men många vill ju inte lyssna på fakta. Inga fler gruvor. Utan att tänka på konsekvenserna. För att alla de som demonstrerar mot inga nya gruvor använder sig av mineraler i allt de äger och har. Kläder, bilar, hus, skolor, sjukhus, mobiltelefoner, allt. En fråga till. Jag undrar hur utbytbart är koppar? Vi var inne lite mer på det tidigare. Men silver till exempel är det väl energi. Finns det andra
Silver leder energi till och med bättre än koppar, men väldigt mycket dyrare. Aluminium leder energi lite sämre än koppar, men är väldigt mycket billigare. Så det finns definitivt ersättningsmetaller till koppar just specifikt för att leda energi. Men koppar har väldigt mycket andra egenskaper. Så det finns ingen direkt trend någonstans i världen om en generell utbytbarhet för koppar. Och lite är det därför att det finns så lite koppar i allt istället för att det finns mycket koppar i något. Det finns till exempel 100 gram koppar i den där datorn du har framför dig. Och 100 gram koppar kostar 10 kronor. Om kopparpriset skulle fördubblas så skulle alltså priset i den här datorn vara 20 kronor. Det skulle inte förändra priset på datorn. I telefonen så har vi 10 gram koppar, det är 1 krona. 2 kronor skulle inte förändra priset på din mobiltelefon. I ett vanligt svenskt toppmodernt familjehus så med alla faciliteter och larm och grejer och automatstyrning av ljus så ingår ungefär 100 kilo koppar. Det är 10 000 kronor. Om kopparpriset skulle fördubblas till 20 000 kronor så skulle inte det förändra villapriset. Så koppar är ganska prisokänsligt. Intressant. Och därför forskas det då inte heller så mycket om vad är för någon. Och just att koppar ingår lite i allt. Så det finns inget enskilt ämne som drabbas mycket av koppar. Nej. Om man nu får lov att uttrycka så. Har vi pratat om allting? Eller någonting mer som vi ska nämna, tycker du? Nej, men jag tycker nog att du klämde in det mesta. Ja. Jag kan inte komma på någonting alltså något sånt topic som... Nej. Det var väldigt intressant att ha det här. Stort tack, Jörgen. Kul. Tack så mycket.